Så nu är Europadagen här. En väldigt viktig dag för oss som tror på det europeiska samarbetet, för att vi har sett att genom att samarbeta mer så har vi kunnat tillsammans klara av stora kriser. Till exempel covid-19-krisen och det pågående ryska kriget mot Ukraina. Det är genom att samarbeta och vara enade som vi har kunnat klara av de här stora utmaningarna. Klimatutmaningarna är också en sådan utmaning som vi behöver jobba tillsammans. Vi behöver också försvara och stärka de mänskliga rättigheterna. Att försvara och stå upp för demokratin och friheten. Europa är inte någon annanstans. Vi är Europa. Och tillsammans gör vi EU till vad vi vill att det ska vara.